Yep, vi skjønner. Det er ikke det. Nei, jeg er kommet. Nei. Yes. Yep. Men då, yes. Stabil liten kille. Det är en skjuta, alltså. Bra kille. Kjør! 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 Han er veldig seksuell. Slår vi på sex. Oi! Sånn er det også. Når man måtte, man bare sånn en opp. Ja! Åh! Skal vi se. Lå du inte på 19? Jag låg på 19. Har jag tagit ett etiskare för lite eller? Minus 6 nu. Ja, okej. 13. Ja, 13. Yes. Nöjd. Det är så lukt det här. Det är inte så lukt. Det är inte som att man kan göra det här, men det är på alla fyr. Så det är ju det här är ju läget. Vilken är det då? Men den här. Spear på honom. Japp. Så vi får ytterligare sex. En kacklar till. Yes. Han lägger dem i ett kvart. Vad är du? Han spelar en farfint. Flykt. Han smäster i alla fall. Det har varit gött. Jag är torskar på en färg. Gå. Så har förmodligen ingen direkt board wipe utan det gäller att blocka ner mina gubbar. Jag har inget val, jag måste ju slå. Ja, jag byter med Shred Freaken. Jag tar 6 och går till färggrunden. Det är du. Jag dör bara. Ja. Smäller det. Så är det just idag. Och kolla ibland! Det är så otroligt. Den var bra idag. Ja. Ja, det är det. Han kör sen. Nu gäller det mig bara. Go! Ja, okej. Inga space marines som har varit. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Ja. Ja. Jo. Det är ju... Ja, jag måste diska. Go. En hejskur börjar slut. Absolut, men vi har spelat någonting istället. Det verkar som du då. Nu går ingen lämnare. Saknar den gröna. Det var inte det gröna. Nej. Go. Vi får se om du lade bort honom till nästa runda då. Go. Sluta bajsa på mig, jävla lek. Är det en grön manor, annars hade det varit guld då? Antar jag. Ja, diskar en sån, det är det. Jag har ju något trick up your sleeve här, känner jag. Så jag provar ett anfall. Jaha. Får jag blocka? Ja. Får jag. Men du tar fortfarande de tre glada. Japp. Och sen blir det en pill of flame i det. Så de sista två. Japp.